Du ska få se. Vi har lite lappar här. Om du kan uttala de här orden så skulle du, kan vi lära svenska folket okay. Hur kattarpsbor uttalar. Ja, men för fan. Om du säger det högt där. det är jättejobbigt. Kan ni säga det först? Kan någon säga det? Ja, såklart. Och så säger du... Buss. Buss! Jag visste det. Jag visste det. Hela publiken garvade verkligen åt mig soft. Okej. Jag kan inte säga det, jag ska... Du får slippa det, du slipper det. Det kommer, det kommer, det kommer. Okay, okay. Kokosbulle. Ah, det var bra. Det var bra. Du börjar bra, kan jag säga. Ja, precis. Och så den sista. Nu tror jag den här kommer du ha sig av med, faktiskt. Okej. Okay. Okej. Okay. Buss full med kokosbullar. Ja, det är bra. Snyggt, snyggt. You passed the test, man. Ja, det är bra. Okej. Okay.